välkommen till Marstrand. Marstrand är ju en bilfri ö, så att för att komma hit så måste man ta färja. Nu står vi här på kajen och här brukar vara mycket liv och rörelse. Vi brukar ha tvätterskor, rösträttskvinnor, musik och uppträdande utav ungdomarna. Och ute havs, där båtarna ligger här, brukar ångaren Bohuslän komma med Oscar den andre som håller sitt välkomsttal här på kajen. Nu står vi här i Paradisparken. Och i bakgrunden har vi Grand Hotel som uppfördes 1892. Och där har vi bokat flera rum till nästa år som ni kan få hyra. Till vänster här har vi badet som Oscar den andre har kungadoppet i. Där kan du vara med och bada och ha lite gymnastik innan. Sen på vår högra sida så har vi Strandverket som är ett fort som var byggt 1850 för att försvara mot danskarna här. Och dit ska vi gå in och titta på en utställning. Vi är inne på Strandverket och här har vi Karin som har hand om kläderna. Och så har vi Bobo som är upphovsmannen till det här underbara cirkelskiftsdagar. Och det är han som bestämmer det mesta. Fortsätter vi. Och de här två underbart fina damerna här i sina hemmasydda kreationer. Det är Hanna och Emily Kiel som i år har utställningen här på Strandverket. Och vi hoppas väl att få se dem flera år framåt också. Nu grönskar det i dalens stam, nu doftar äng och liv. Komme på vandringsfärd, var dagar som en gyllene skål, till bredde fymer vi, så drick. Här står vi på borggården på Karlstens fästning och i bakgrunden här har vi Karlstens soldathotell där vi har bokat upp flera rum till nästa sekelskiftsdagar. Här har vi rådhuset som vi ska gå in och titta på. Nu står vi i rådhusets fina kristallsalong. Och här tänker vi nästa år anordna afternoon tea med fin underhåll. Som bor på posten. Hon har förresten två stycken vinterjackor. En av dem heter Hammarlund, en heter Skrull. Här ska ni se ett hjärta som klappar och blöder. Nu är vi på Marstrands pärla, societetshuset, som byggdes i slutet av 1800-talet. Och Oscar den andre var ofta här och hade fina bjudningar som vi också tänkte ha. Så vi ska ha en kungamiddag här inne. Välkomna!